Hej och välkomna till en ny vlogg. Tjena. Idag är det ingen vanlig dag som ni kanske har märkt. Jag har rosa smink, vi har handlat jättemycket. Det är för att det är Sagas överraskningsbrunch idag. Tada! Så nu är vi på väg till Kajsa där vi ska ha brunchen och ska börja rigga upp, tänkte jag säga. Nej men alltså, skära frukt, pynta, allt sånt. Så ni får hänga med, men så vet ni i alla fall vad det är för special day idag. Ja, I'll update you. Hej då. Nu är vi här. Tjena. Fan vad ljus det var. Men jag fick i uppdrag att vlogga när jag var på sportshoppen och hoppa lite. Men det glömde jag. Men jag köpte den här. Fila. Då köpte jag these pants. Mjukis. Shit. Sen köpte jag en Under Armour tröja. Träning. Och det var det. Fick på 849 kronor. Rekommendera. Köpte även de här handskarna. Läder, fodrade inne. 199 spänn. Tänkte det är värt. Gött att ha. Okej, så nu har vi flyttat ut bordet. Växta stolarna. Och julgran. Skiten, tänkte jag säga. Så nu ska vi täcka det här bordet med en duk. En rosa duk. Nu kör vi. Jag får se hur det blir. Så här ser det ut före. Och så här ser det ut efter. Och så här ser det ut nu. Nu ska vi dekorera. Så nu är jag på väg och ska möta Saga. Gå ut på dig! Halv med Engla, vad blir det till brunch idag? Ja, men det blir macka, det blir skinka, ost, smör, mango, apelsin, melon. Vilken godis blir det? Jag gillar ju de här. Så den förmodligen, för den har mycket sådana som jag tycker om. Oj, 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 den tar jag direkt så att ingen annan tar den. Det blir super. Till
en liten prinsessa. Det var ju så sött. Hoppas inte att det blir magisk. Grattis dina sorg. Vi vill gärna bjuda dig på en mysig fika. Så du får bara skriva den här. Har du sugen på lite ägget? Jag är sugen på fika. Från Sofia här. Okej, jag läser den sen. Vet inte vad det ska läsa upp. Grattis vår älskade Dagge. Det är helt fantastiskt. Bortsett från godis eller paketet så bjuder vi även på fika när det passar. Önskar dina små pissmattor. Du ska dra benen på den. Ska vi dra benen? Det kommer funka eller inte. Men... Släng den bara i marken. Så hårt du kan. Men du tror den kommer gå sönder? Eller slå den i stolen. Jag gör så. Så gör jag så. Ta hålet. Nej, inte hålet. Ta kroppen. Ja, men så. Så rid. Och så... Nej, det är ett hål på ovansidan som man lägger i dig. Det är 48 stycken. De får inte ligga i. Det är inte bara det, måste bli roligt för att ge. Bara se vem som kommer tvåa när vi ändå håller på. Jag kör den här. Jag var segan igen. Okay.
Okej, så nu ska Olof testa sin födelsedagspresent. Vad var det? Ananas, viol, från Tynge. Jag känner lukten av den glassen. Jättegott. Den där ananasglassen. Den smakar precis som ananasglassen. Det var awesome. Jag har bra smak. En ananas. Fint. Tack. 0-10. 9. Oj. Godnatt vloggen, jag hoppas ni tyckte om denna video och att vi ses imorgon igen. Puss och kram!